Det, mina vänner, var faktiskt något, förlåt, men jävligt unikt. Jag spelade på en Scottish Small Pipe. Det är en mindre variant av Great Highland Pipe, den säckpipan man spelar i Skottland. Men den här säckpipan, den utvecklades när Kilt, alltså tårtan för... When he gave to me the rose, gave to me a gold cross, but where the red cross was, in a wood of yew forest, there thy wandering pathway goes, mine were waters good and toss, but one joy have I hid close, that he who measures gave the loss. When he gave to thee the rose, gave to me a lone the rose. Jakobiterna var en motståndsrörelse på också 1700-talet, en av våra senare låtar som vi ska köra. Saw you jack my name, friend of the hill and the hay.
min förlaga Daniel Reisens sang. Att livet med alla har ju fri. Att livet med alla har ju fri. Sa ju